det stämmer. Och du blickar upp mot läktaren. Det känns som att du har en del familj och vänner här. Vilka är det? Ja, det är min lillebror som är där uppe. Så han kommer en del folk. Och när det är bara kul så här får jag sin debut. Och jag såg honom för 2 veckor sedan ungefär. Och innan dess hade jag inte sett honom på 2,5 år. Så det var... 2,5 år? Ja, jag har samma farsa. Inte samma mamma, men han bor i Norge. Jag bor i Sverige, eller jag bor i Holland med. Ja, min svenska mamma då, han har en norsk mamma. Men ja, nu när vi spelar här i Norge så sa jag till honom att klart ni måste komma och kolla. Och, nej, så speciellt roligt att få göra det när de bara kom. Och du fick han se Samuel Armenteros A-landslags debutera och vara på planen i drygt 10 minuter innan du räddade 1-1 för Sverige. Berätta om känslorna för dig. Nej, som sagt, jag vet inte hur man ska förklara det. Det är väl, jag har fått göra min debut, liksom, det är en dröm jag haft. Få representera Sverige, sitt land. Det är den största äran. Och få visst en vänskapsmatch. Men jag som forward, som anfallare, det är alltid roligt att göra mål. Så, speciellt när man får chansen här i en halvtimme och då kunna kröna det med ett mål, så det är toppen. Jag tänkte när jag såg Sverige upp i anfall på de fasta situationerna och hörna att det är inga fyrtorn vi hade i laget nu efter att Pontus Jansson klev av. Och de har ju en del pelare som står där, ja. Men det gäller att stå rätt också. Ja, absolut. Nej, men det är väl det man måste ha som anfallare. Man måste kunna känna av lite var bollen ska hamna i straffområdet. Och, nej, jag positionerade mig bra och kanske kunde ha tagit den målvakten. Jag vet inte riktigt. Det var ganska nickade den i mitten. Lite lågt så där, lite blött gräs. Och, nej, den gick in så det känns jättebra. Du har gjort en kanonsäsong i Holland i år. Kan du berätta hur speciellt det är att få ta på sig den här tröjan? Ja, det sa jag ju precis. Det är väl det jag skulle toppa i min karriär. Liksom, och ändå fått den här chansen nu som jag har kämpat så länge för. Och, när jag har bevisat åter och åter och åter igen i klubblaget. Och äntligen nu få chansen. Och sen få kröna det med ett mål. Det känns jättebra. Så man får väl vara lite stolt och väldigt tacksam att man då fått den här chansen. Och nu är det bara upp till mig att ta den. Då säger vi stort grattis och ha ett trevligt sommarlov nu då. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Tack.